allting började. Ja, men jag kan försöka berätta det jag kommer ihåg. Det var ett år sedan efter när Diana hade dött på Färöarna. Och, ja, men stugan, den brann ju upp så. Jag hade skaffat mig ett litet liv i stan och jobbade som diskare på restaurang på kvällarna. En liten lägenhet hade jag skaffat mig. Och en undulat. Niklas kallade jag honom. Jag hade ju ingen annan. Nu när Maridiana var död. Inte en enda nära släkting i livet vad jag kunde förstå. Hon är vaken nu. Hallå. Hur mår du? När jag vaknade var allt bara tomt i skallen. Där fanns ingenting. Är du törstig? Vill du ha lite vatten? Ja, det var väl någonstans här. Allting tog fart egentligen. Jag började forska kring min släkt och kunde leda mitt släktträd tillbaka genom århundradena. Ända till 1400-talet och en berömd men ganska bortglömd geograf i Portugal. Vid namn Edmundo Graf de Sol Emar. Jag vet inte varför, men namnet dröjde sig kvar i mig och jag skaffade och läste allt jag kunde få tag på. Han verkade ha gjort fantastiska upptäckter och uppfinningar som var långt före sin tid. Så fick jag veta att det mesta av hans arbeten fanns på Stora geografibiblioteket i Aten. Nedtecknat av hans lärjungar. Jag hade ju bara gått här i min lunk och inte rest någonting på länge. Så jag började fundera på om jag skulle ta ledigt en vecka från jobbet och åka dit. Och särskilt som jag kom på att jag kunde passa på att besöka min bästa vän samtidigt. Här på Santorini lever vi livets glada dagar. Jacqueline är hälsad, din vän Mortensen. Jag försökte få tag i ett minne. Vilket som. Men det var helt blankt. Lika kallt som rummet jag låg i. Här har vi en adress och ett telefonnummer. Eva, kollar du upp det? Är det ens ett namn? Nej. Ursäkta. Heter du? Esme. Alltså jag bestämde mig för en veckas resa till Grekland. Aten och sen Santorini. Jag skulle resa nästa dag och hade redan börjat packa. När plötsligt telefonen ringde. Ja, hallå? Ja, det är min adress. En ung kvinna hade vaknat efter en olycka och tappat minnet. Och i sin väska hade hon min adress och mitt telefonnummer. Konstigt, jag fattade ingenting. Men det var ingen jag kände och ingen jag hade sett förut. Min
Minns du verkligen ingenting? Nej, det är bara tomt. Vad gjorde du där på vägen? Jag vet inte. Verkligen märkligt alltihop. Jag lovade att komma tillbaka och hälsa på redan nästa dag innan flyget. Hon hade ju ingen annan. Hej då, Niklas. Och du minns fortfarande ingenting. Jag reser iväg nu en vecka. Jag kommer tillbaka hit och tittar till dig när jag kommer hem. Och är det så att du fortfarande inte har blivit bättre och behöver någonstans att bo, så kan du alltid sova på min soffa så länge. Tack, det var snällt. Så tog jag med lite böcker också, så du har något att göra. Det kan ju vara bra med geografi när man är lite vilsen. Jag ska åka till Aten i Grekland, till biblioteket där. Ja. Och så ska jag hälsa på min kompis, Mortensen. Han är på en ö som heter Santorini. Där. Men då så. Hej då, Esme. Hej då. Så vi tog farväl och jag reste. Det var första gången jag reste utanför Norden, så det kändes spännande. Och det var ju ett tag sedan jag var iväg. The Latin section? Yes. Yes, thanks. Well, you can come with me here. Det var ett vackert gammalt bibliotek och jag fick tillgång till avdelningen med de allra äldsta skrifterna. Och där hittade jag massvis av intressant om Edmundo. Kändes hisnande att få ta del av alla hans fantastiska idéer och märkliga kartor. Tänk att detta var en gammal släkting till mig som levt för 500 år sedan. Allt begrep jag inte, men det var väldigt intressant och tiden rusade förbi. Och sen i en av böckerna, bara av en händelse, hittade jag något. En konstig lapp. Vad kunde det vara? Det verkade vara på latin. Men riktigt vad det betydde var svårt att förstå. Det verkade börja något i stil med i Europas mitt. Vad betydde det? Säkert inget viktigt, men på morgonen frågade jag ändå bibliotekarien om råd. And I think it's Latin, almost some kind of riddle. You see there? Yes. Interesting. And where did you find it, did you say? In a book, a real old one over there. I don't know any Latin. No, me neither. No. But maybe I'll just try to study it more and see what I can find. Yeah, well, good luck. Thank you. Jag ägnade dagarna mest åt att läsa böckerna jag fått låna. Jag levde, men mer än så visste jag inte. Jag försökte tänka ut hur världen utanför fönstret såg ut. Jag fick inga bilder i huvudet. Och på eftermiddagen samma dag kom bibliotekarien med nyheter. Lipon, I have good news. I found someone who could help you.
With the document that you found. Ah. It's a geographer specialized in Latin and El Mundo's work. He welcomes you. Really? You have to take the train. It's a bit from here. There's the address. Oh, that's great. Yes. Thank you very much. Good luck. Det var namnet på en geograf i en stad i Albanien. Så jag gick direkt till hotellet och packade. Och så tog jag tåget mot den där stan, Girokastra. Det hade gått över en vecka och Holger hade inte kommit tillbaka. Märkligt. Han hade verkat så pålitlig. Tack. Jag blev utskriven från sjukhuset. Men hade ju ingenstans att ta vägen. Kände inte igen mig någonstans. Bara som en främling, överallt. Och den enda jag kände var en ung man som försvunnit till Aten. Vad hade hänt honom? Och hur skulle jag hitta honom igen? Till slut bestämde jag mig för att resa till den där stan, Aten. Bättre än att vandra runt här i alla fall. Och en del pengar hade jag ju. Det enda jag visste var vad han hette, hur han såg ut och att han skulle besöka biblioteket. Ja, så var jag i Aten plötsligt. Tydligen en urgammal stad. Europas vagga. Hade jag varit här förut? Nej, inte som det kändes. Från Akropolis, en hög kulle i de gamla delarna av stan, var det fin utsikt. Och något sorts mystiskt gammalt tempel fanns där. Till slut hittade jag det där biblioteket. Excuse me. Yes, how can I help you? Have you seen this person here? No, I have not. Are you sure? Yes, absolutely. I would have remembered. Anything else I can help you with? No. Thank you so much. Good luck finding your friend. Konstigt. Han sa ju tydligt att han skulle till just biblioteket. Hade han kanske ändrat planer och åkt direkt till den där vännen? Hur var han sa? Så ska jag hälsa på min kompis Mortensen. Han är på den här ön Santorini. Ja. Hade jag kommit så här långt kunde jag ju lika gärna ta mig en bit till. Det var en väldigt stor hamn. Någon sa att det var Europas största. Till slut hittade jag en båt som skulle till just Santorini med en del varor.
Ja. Så jag lämnade även Aten bakom mig och fortsatte min ovissa resa. Ut på Egeiska havet. I geografiboken jag fått låna läste jag om hur viktigt havet varit för grekerna genom årtusendena. Och att det var så man färdats förr. Och att det bundit samman landet med sina tusentals öar. Till slut nådde vi fram till ögruppen Kykladerna och Santorini. Här klamrade sig husen fast på klippan, högt över havet. Det var många steg från den lilla hamnen upp till staden. Nästan alla husen var vita med färgglada detaljer. Det såg så annorlunda ut att jag nästan glömde bort vad jag kommit dit för. Hallå. Do you know Mortensen? No. Mortensen. No. Mortensen. Aha. No. The street. Everything is straight. Okay. Och så till slut var det någon som hade sett honom i en affär. You think it's too much? No. No, no. It's very good. Yes. It's a Byzantine design ring. Hej. Är det du som är Mortensen? Ja, ja, ja. Hej. Du är från Sverige, du? Ja. Eller... See you tomorrow, Dennis. Anytime, yes, sir. Bye, bye. Ha? Vad hade du på hjärtat då? Ja, du känner väl Holger? Holger Nilsson? Ja. Ja. Är han här? Här? Nej, nej, nej. Men han har varit här? Nej. Eller... vem är du? Jag, förlåt, jag heter Sme och jag har träffat Holger i Sverige. Ja. Men nu har han inte hört av sig nu på några dagar och jag börjar bli lite orolig för det kanske hänt honom. Du ska inte vara orolig. Han klarar sig, vet du. Jag fick ett telegram från honom häromdagen. Eller om det var för en vecka sen kanske. Hej Mortensen. Blir 2 dagar sen. Ska en tur till en stad som heter Girokastra. Men då borde han ju ha varit här nu. Han har hittat på någonting, vet du. Han är turistar runt. Han har det fantastiskt bra, vet du. Jag tycker det känns konstigt. Nu låter du nästan som Holger. Du, känner ni varandra väl, eller? Va? Nej, vi har bara träffats en gång. Som helst. Här är mitt hotell här borta. Jag ska iväg på en liten sailing trip här. Ja. Så jag är lite busy kväll. Men du, titta förbi någon dag om du har tid. Kalmera! Jaha. Jag ledde inte det här heller någonstans. Jag började inse att jag kanske måste ge upp. Att jag inte kom längre. Hur skulle jag då hitta vem jag var? Jag bestämde mig i alla fall för att ta en titt på den vackra ön. Det var en vulkanö. Det såg man särskilt när man kom upp en bit. Hela ön var liksom som kanten av en gigantisk vulkankrater. Och så hittade jag en gammal övergiven by. Så när jag satt där tänkte jag på Holger igen. Jag kunde verkligen inte släppa det. Det kändes som vi kände varann. Vad hade hänt honom? Kanske var det han som behövde hjälp. Hade han råkat ut för något där i Albanien, i staden Girokastra? Hej, du. Ja, hej, där är du igen. Jag har tänkt lite på det här med Holger. Jag tror verkligen men att det kan vara helt Holger. Men du behöver inte oroa dig. På allvar. Oroa dig inte för Holger.
Ja, men om han hade ändrat planer så hade han väl meddelat. Alltså förlåt mig nu. Jag har inte tid just nu. Min fästmö kommer strax. Hon har riktigt vassa affärsbekanta, va? Jag håller på med en grej. Det ser väldigt ljust ut med investeringarna. Jo. Hon är dessutom ganska svartsjuk av sig. Hon gillar inte riktigt om jag sitter och... Ja, men han skulle väl ha meddelat oss. Han skulle väl inte bara strunta i och dyka upp. Okej. Nu gör vi så här. Nu ringer jag honom. Du ska säga att han sitter hemma i godan ro. Mumsar pepparkakor i gamla svedålar. Nej, hemma är han ju inte, tyvärr. Ja, men det måste... Så vad gör du, människa? I hela Akropolis? Förlåt. Alltså, jag... Nu måste jag byta om. Låt. Du, jag har middag här om 5 minuter. Jag är verkligen ledsen. Vilken planet är du ifrån? Vänta lite. Ja, men jag har inte riktigt varit mig själv på senaste tiden. Eller rättare sagt... Jag vet inte riktigt vem jag är. Nähe. Du förstår. Jag vaknade upp på ett sjukhus efter en olycka. Och då hade jag tappat minnet. Ja, du verkar tappa det mesta som kommer framför dig nu. Ja, men jag hade en lapp i fickan med Holgers adress och telefonnummer. Ja. Och så träffades vi bara kort. Men Holger kände inte igen mig. Det var ändå som att vi hade känt varandra sen förut. Här, om du behöver torka av byxorna. Herregud. Ja, aj. Jag är rädd att det har hänt honom något. Han kanske är i knipa och behöver vår hjälp. Då måste ju vi hjälpa honom. Det känns inte riktigt likt Holger. Han skulle väl ha meddelat ifall det var så att han hade ändrat sina planer. Du, nu är jag ganska trött på ditt pladder. Är det någon som känner Holger här så är det ju jag. Du har knappt träffat honom, va? Så kommer du här med din helt skruvade historia. Kan du vara snäll och lämna mig i fred, tack. Martin Sjökov. Oh. Ah, there you are. Yes. We are waiting for you, my little puppy. Why you're so late? Oh, no. I'm Are you not alone? Oh, yes, I'm alone, yes. Oh, hello. Hi, I'm Miss Mia. Nice to meet you. Εγώ πάλι καθόλου δεν σε πιστεύω. No. Τι είναι αυτά που κάνεις. No. Δεύτερη φορά τώρα αυτό το... You don't understand. Δεν το πιστεύω. My little puppy. Δεν το πιστεύω. No. My sugar puppy. No. Δεν είμαι sugar. Δεν είμαι τίποτα. Δεν το πιστεύω. Du kan förklara. Hon kan förklara. She will explain for you. Okay. Yeah. Explain. We met a little bit before and now we met in the bar. Αυτό δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Αμέσως με την πρώτη ευκαιρία, αμέσως να βρεις, να φλερτάρεις. Όχι, δεν σε πιστεύω. No. Είσαι μεγάλος. Μετά από όλα αυτά που έκανα εγώ για σένα. Κι αν του τρώω, πέπαν βέξω. Herregud, jag vill aldrig se dig mer. Aldrig. Είσαι μεγάλος ψεύτης. No, I didn't do anything. You can see my blue eyes. Yes, I tell you. I see your blue eyes and you're a liar. Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Jag bestämde mig för att försöka ta mig till den där staden i Albanien, Girokastra. Med eller utan den där hjärtlösa Mortensen. Hello. Och jag hittade en båt tillbaka till fastlandet. Men allt kändes tomt och hopplöst. Även om det Egeiska havet var blått och den grekiska solen värmde. Jag var ju liksom ingenting. Hade ingenting, visste ingenting. Men jag kunde ju lika gärna leta efter Holger som något annat. Vi fortsatte norrut, genom Korintkanalen. Och som tur var skulle båten till nordvästra delen av Grekland. Och jag blev avsläppt i en liten hamn, inte allt för långt från albanska gränsen. Här i norra Grekland var allt mycket... grönare och träden fler och bergen högre. Tänk ändå vad mycket härligt det finns här i världen. Om jag nu var så där tom som jag kände mig kunde jag väl lika gärna passa på att fylla mig med allt fantastiskt omkring mig. Så tänkte jag. Och genast kände stegen lättare. Jag fick lift med en gammal man.
en bra bit. Luften var klar och det doftade blommor. Jag känner mig för första gången på länge alldeles lugn. Okay. Thank you so much. Thank you. Bye bye. Jag blev avsläppt vid albanska gränsen och vandrade den sista biten in till Gjirokastra. Den gamla staden med 1000 trappor. Jag var framme. Men jag hade ju ingen aning om vad Holger skulle göra där. Eller vem det var han skulle träffa. Have you seen this boy? No. No? Boy looking like this? No? No? Have you seen this boy? No, no. Ja, och så där, på det lilla torget, när jag nästan bestämt mig för att ge upp, så kom han, polismannen. Excuse me, miss. I have heard you are looking for someone. Is that correct? Yes. Yes, his name is Holger Nilsson. Do you know him? Follow me to the office, please. The friend you're looking for, Mr. Holger Nilsson. I'm afraid he's dead.